Det var riktigt kul att åka idag. Jag tycker att jag fick ett jättefint flyt i åkningen och det var ju säsongens stora mål och ja, jag kan åka hem och vara riktigt nöjd nu. Jag hade egentligen tänkt att försöka hänga på Frida, men det gick så fort att det klarte jag inte, så då var det bara enkelt att prova gå mitt eget lopp och inte tänka för mycket på de som kom bak heller. Ikke bli tatt igjen. Det er ikke en hengeløype der. Det er en løype hvor man må jobbe mye selv. Det er veldig moro å gå bra på ski og klare å ta VM-sølv. Det betyr mye.